Kortoperan är samarbete mellan Kungliga Musikhögskolan, Operahögskolan och Dramatiska högskolan. Vi kanske kommer att pressa gränserna lite för vad en körkonsert är för något. Vi har ett stycke som är väldigt läskigt till exempel. Vad händer om det plötsligt kommer något ljud bort ifrån? Och efter det, då kommer vi bryta stämningen med något som kommer att bli lite mer lugnt och coolt. Jag gillar verkligen att göra körmusik, göra konserter med orkester och så. Och jag tycker det är en sån häftig grej som det är för få som vet om. Så jag vill att flera ska bli sugna på att gå på konsert. Det här är en konstinstallation. Det är en akustisk spelplats för musiker som kommer hit, men också för besökare som kommer till platsen. Det känns som ett instrumentbygge, varav silkestrådarna är ett tyst instrument. Det ska stå mitt på golvet där och sen så sträcker sig de här trådarna 12 meter ungefär. Så för mig är det här tanken med rummet, det är att det ska vara ett rum för möjligheter. Mitt examensarbete är en kort opera i en akt för svenska folkmusiker, svenska folksångare och klassiska sångare. Vi kommer att jobba med konsertlokalen, göra om det till ett café där folk bjuds in och själva operan kommer att ske mitt ibland dem.